Hej på er och välkomna till en ny liten uppdatering från lokförutbildningen och lokförarvloggen. Det är vecka 39 av lokförutbildningen och den här veckan var egentligen den första veckan av den sista ligan. Men eftersom inte jag har fått någon ledplats, eller så här, vi kommer till det. Jag har inte haft någon led den här veckan i alla fall. Men så det har inte hänt så jättemycket inom lokförutbildningsperspektivet, så att säga. Jag har bara varit hemma, tagit det lugnt och inte gjort så mycket helt enkelt. Men det har i alla fall hänt en sak. Jag fick det här i brevlådan häromdagen. Mitt lokförarbevis. Behöver inte jag, ni ser mitt personnummer, men det får jag före. Men i alla fall, som ett körkort. Det här kortet ska man ha som lokförare. Och ja, varför? Jag har hört att många tycker det är väldigt onödigt. Bara en kostnad. Och det är bara någonting man måste ha. Men ja, det är någonting som Transportstyrelsen säger att man som lokförare ska ha helt enkelt. Så det här kan man ansöka när man har gjort provet hos Trafikverket. Så då skickar man resultatet från Trafikverksprovet. Man skickar det här, den medicinska undersökningen man gjorde innan utbildningen började. Och den psykologiska delen där också. Vilket är de här testerna. De två resultaten samt sitt betyg från gymnasiet. Så de fyra olika dokumenten bifogar man för att man ska kunna få det här helt enkelt. Så det är gjort nu i alla fall. Kostar, är det 1700 kronor nu för att göra det här. Och sen är det en sån här årlig avgift på en typ en 500. Så det kostar lite pengar, men det ska man ha helt enkelt. Så det kommer i alla fall i brevlådan. Så det är väl ganska mycket relaterat till lokförutbildningen. Sedan har jag pratat lite grann om tidigare att det har varit svårt att hitta liaplats. Och jag kan väl berätta så här att jag har fått tag i en liaplats. Det är hos ett företag jag har varit hos förut. Ny stad, men jag har varit i närheten av stan. Jag har åkt igenom stan. Så ni kan ju gissa lite grann. Lämna gissning i kommentarsfältet. Om ni känner att ni kanske kan gissa på vad det är. För jag tänker inte avslöja vart jag ska någonstans. Det kommer ni få se nästa vecka. Men om ni följer mig på Instagram, lokförloggen på Instagram. Då kommer ni se ganska fort. För på söndag kväll, då kommer jag, ja, när den här videon kommer ut. Då ska jag sätta mig på tåget och åka dit jag ska. Så om ni följer mig på Instagram så kommer ni få reda på vart jag är innan nästa veckas video kommer då, om en vecka. Så ja, men jag har i alla fall en liaplats och det känns väldigt bra och roligt. Så jag är väldigt nöjd med det. Så det blir 4 veckor lia och sen är det ju den här examensveckan kvar bara. Och det var väl egentligen vad som har hänt den här veckan. Jag fick det här kortet, lokförarbeviset. Och sen blev det klart med liaplatsen här då. Det är typ det som har hänt. Och den här videon blir inte så mycket mer. Det blir en liten uppdatering på det här helt enkelt. Så ja, så taggar vi till nästa vecka. Ska försöka slänga ihop en trevlig video från första veckan av sista lian då, nästa vecka. Och just det, jag vill även passa på att tacka alla er som prenumererar. Just nu när jag spelar in det här så är vi, tror jag, på 499 prenumeranter. Och jag hoppas att vi kommer över 500 då, ikväll när jag släpper den här videon. Och så ja, tack för alla som följer mig och prenumererar. Gör ni inte det redan så se till att prenumerera och gilla videon och så här. Så blir jag superglad. Och det var väl allt egentligen från mig här i Gävle. Och har ni någon gissning vart jag ska? Lämna en kommentar i kommentarsfältet så får vi se helt enkelt. Följ mig på Instagram om ni vill veta vart jag ska
redan på. Om inte annat så kommer ni få reda på det nästa vecka på söndag. Eller måndag brukar det kunna bli också. Då vi kör första veckan av LIA från sista LIA helt enkelt. Tills dess, ha det bra och ta hand om er så ses vi nästa vecka. Hej då!